30 fyra tolv eller 53 29 eller 53 14. Antalet skickade sms i Sverige ökade snabbt i början av 2000-talet, som ni ser där. Och då fil i ett kalkylblad med uppgifterna, gör ett linjediagram, det är den som vi ska göra, ursäkta mig. Här, om vi har många år, till exempel 1999 och sen 2001. Vad ni kan göra, ni behöver inte skriva allting på var för sig. Ni kan bara välja dem och sen drar ni den där punkten där. Så ser ni att den ändras. Så har jag redan alla mina år där. Och vi skulle göra en linjediagram, så om vi kan välja den hela den här. Och sen infoga. Sen vi skulle välja linjediagram. Där är inte den. Ska vi kolla på vad de här är, det deras rekommendation. Okej, då väljer vi den. Så ser det ut så. Ser det 1999. Antal sms-miljoner står här. Ni kan välja här också. För att ni ska ha axeltitel här. Axeltitel där. Jag tror det finns med. Ja. Om ni vill ändra hur det ser ut. Så ni kan ändra det grann typ. Ja, jag tror det är bara den som vi kan använda. En stapel kanske. Nej, det kan vi inte använda. Det är bara den som vi kan använda. Ja, ser ut så. Kan man använda på det här? Jo, det blir bra också. Här. Så blir det riktigt, riktigt att det är inte bara kontinuer liksom. Här vi. Så ser vi hur den har ökat lavinartad här. Mellan 2007 och 2009.